Ja, då är det mot julen 2016. Nu har vi tagit upp granen. Nu har vi hon som kryper runt granen. Leder efter julklapparna. Ja, var är de? Ja, var är de? Ja, nej, vi ska bara ha kulor i granen. Ljus med? Ja, lamporna med. Ja. De brukar vi ju sjunga över var hör när man ska vara i dem. Jag är inte vän med dem. Det var de första. Och här är leden med det. De kulorna där i de svarta askarna ska vi ha i. Sen är det leder röda och några grå. Ja, första tagningen. Nästa tagning kommer, vet ej. Ja, det är snabbt, lätt och enkelt. Många svårdomar från min sida. Ljusen uppe. Men det är tack vare om jag stödde mig lite. Ja, det är bara ljus. Men nu är de där och det ser ganska hyfsat ut härifrån. Ja, men inte riktigt. Så att, nej, hon går många runder runt. Ja. Så det löser sig. Ja, nu har vi fått upp lite röda kulor med i granen. Inte bara är vitt och om det ser en förlöjd eller förmöjd eller vad det är det. Det ska inte vara för mycket heller. Okej. Granen kläjer, säger hon. Vi har dammsugit upp från den barra med. Men, det är ju smällar man får ta. Och då är det en som ska hängas upp. I andra. Snön kom i natt. Fortsätter. Jag har snöat 2 dagar. Fast det bara lite så vi hade knappt någon snö igår. Ja, det var lite vitt på marken. Men idag är det rent fult överallt. Jag fick skotta mig ut till brevlådan och hämta tidningen. 20 cm ovanför dörren så var det svårt att öppna. Men det är härligt. Det är härligt. Han ryger från kanten på taket. Det fick jag i nacken när jag stod och sopade på trappan.
Ja, nu kommer det som hagel. Ja, verkligen. Aprilväder idag. Härligt när man kan sitta inne och bara titta på det. Klippte gräset igår ju, så det passar väl utmärkt. Kommer ner och äta. Jag tyckte det stod Augusti. Ja, julen 2017 närmar sig. Adventsförberedelser i full fart. Här är det trångt, men vi hade ju första kaffe och då drog vi ut bordet. Så det är trångt här.